Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom små tal och tiopotenser. Om du vill hänga med så finns jag i sidan 78 till, att börja med 78. Okay. Den här som du kan se i sidan 78, små tal och tiopotenser. De har gett ett exempel, jag ska förklara den. Till exempel säger de att vi har 10 upphöjt till 2 dividerat med 10 upphöjt till 3. Om vi skulle använda den som vi har lärt oss, det här är 10 upphöjt till 2 minus 3. Så har vi 10 upphöjt till negativ 1. Men om vi skulle expandera den, vi har 10 multiplicerat med 10. Och sen vi har 10 multiplicerat med 10 multiplicerat med 10. Och det här är ju 1 och det här är också 1, alltså 1, 1, 1, 1 där. Så har vi en tiondel, okay? Eller upphöjt till 1 där. Okay? Ser du vad som har hänt? Om vi har negativ exponent, det är ett litet tal. Okay? Det finns osynlig ju 1 här, för att omvandla den till positiv, den här positiv, så vänder du dem. 1 går upp, 10 upphöjt till negativ 1 går ner, men det blir samtidigt så blir det positivt. Okay. Vi tar ett exempel till. Vi tar andra exempel, inte bara med 10. Så vi har 2 upphöjt till 2, och igen då, och sen 2 upphöjt till 5. Okay. Så vi har 2 multiplicerar med 2. Och sen vi har 2 multiplicerar med 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med 2. Så har vi den 1, den är 1. Så har vi 1, 1, 1, 1 där. Så har vi 1 genom 2 upphöjt till 3. Och det är samma sak som säger att 2 upphöjt till 2 minus 5. Så har vi 2 upphöjt till negativ 3. Okay. Du tittar här nu. Jag har osynlig etta där. Byter jag platsen på dem. Den här går upp och den här går ner. Samtidigt jag gör att det är negativ exponent blir positivt. Kom ihåg, alla negativa exponenter är små tal. Så om jag skulle säga att 10 upphöjt till negativ 3, det är samma sak som 1 genom 10 upphöjt till 3 och det är ju en tusendel, det är ju 0,001. Okej, vi ska gå vidare. Det små tal i grundpotensform som du har exempel här nu, du har 0,002 och det är ju samma sak som 2 tusendelar. Eller hur? Så har vi 2 genom 10 upphöjt till 3. Och det här, en 10 upphöjt till 3, det är samma sak som 10 upphöjt till negativ 3. Därför att vi ska byta ju platsen så blir det positivt där nere. Om vi ska ta upp den så blir det negativ. Så det här betyder att vi har 2 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Och vad kan man göra då? Det här är ett litet tal. Då har du 1, 2, 3. Då har du 2 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3. Om jag skulle ha 2000 här, det är ju 2 multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Varför det? Det är samma sak också. 2, 3. Vi har flyttat också 3. Men det här är ju ett stort tal. Och alla stora tal har positiv exponent. Alla små tal har negativ exponent. Man kan tänka på också så här, om du flyttar kommatecken till vänster så får du positiv. Flyttar du kommatecken till höger så får du negativ exponent. En till. Så har vi till 0,00065 till exempel. Så flyttar jag kommatecken 1, 2, 3, 4, 5. Så har jag 6,5
Multiplicera 10 upphöjt till 5. Negativ. Därför det här är litet tal. Okej, kom ihåg. Litet tal är negativ exponent. Stora tal har positiv exponent. Okej. Vi kan också multiplicera naturligtvis. Så till exempel vi har 10 upphöjt till 2. Multiplicera 10 upphöjt till negativ 4. Så vad brukar vi göra den här? 2 upphöjt till 2. Addera med negativ 4. Så vi har 2 upphöjt till 2 subtraherat med 4. Så har vi 10 upphöjt till negativ 2. Eller byter vi platsen 1 genom 10 upphöjt till 2. Eller en hundradel. Eller 0,00. Vad händer om vi ska dividera till exempel 10 upphöjt till 2? Dividera med 10 upphöjt till negativ 3. Då ser du att du har 10 upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 3. Därför att vi dividerar, vi subtraherar. Och det här är ju negativ. Som bredvid varandra, då blir det 2 upphöjt till 5. Det blir plus. Så 2 plus 3 är ju 5. Så blir det jättestor. Varför det? Därför att den här är väldigt litet tal. Om du dividerar ett tal med väldigt litet tal, då blir svaret blir jättestor. Så det här är jättestor svar. Därför att vi har dividerat 100, 10 upphöjt till 2 är 100 med litet tal. Så tittar vi på några exempel nu då. Skriv talen i grundpotensform. Den här flyttar vi 1, 2. Det är litet tal så 10 upphöjt till. Nej, förlåt. Jag skriver här. A. Så har vi 7 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 2. Och här igen 1, 2, 3, 4, 5. Nej, jag har dessa exempel också innan. Vilken coincidence. Så har vi 6,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4, 5. Negativ 5. Litet tal. Mer exempel. Skriv ut talen utan 10 potens. Vi har 3,5 multiplicerat med 1 upphöjt till 2. Det här är ju upphöjt till. Den här är ju hundradel. Så har vi 3,5. Dividera med 100. Så har vi 0,12. Så har vi 0,035. Nu den här är tyvärr väldigt litet. 1,45. Dividera med. Det är ju med 4 nollor. Så, men det blir det här därför det är negativ. Det blir det under. Så har vi 1, 2, 3, 4. Det är att vi har 0,123145. Vi fortsätter. Den här då. Vi har 10 upphöjt till 3. Addera med negativ 8. Så har vi ja, 10 upphöjt till negativ 5. Eller vi har 1 genom 10 upphöjt till 5. B. Vi har 2 upphöjt till 3. Dividera med 2 upphöjt till 5. Så har vi 2 upphöjt till 3. Subtraherar med 5. Så har vi 2 upphöjt till negativ 2. Eller 1 genom 2 upphöjt till 2. Så har vi en fjärdedel. Litet tal. Som sagt, har du negativ, då är det litet tal. C. Så 4 upphöjt till negativ 5. Addera med negativ 1. Så har vi 4 upphöjt till negativ 6. Eller 1 genom 4 upphöjt till 6. Det blir positiv, inte negativ. Mer exempel. Här. Så har du 10 upphöjt till negativ 2. Dividera med 10 upphöjt till 2. Så har vi 10 upphöjt till negativ 2. Subtraherar med 2. Ett litet tal dividerar med ett stort tal. Så svaret blir 10 upphöjt till svaret blir ett litet tal. Så har vi 1 genom 10 upphöjt till 4. Eller en
tiotusendelar eller 0,0001 om man vill skriva det. Nästa här nu då, så har vi 9 upphöjt till negativ 1 subtraherar med 3, så får vi 9 upphöjt till negativ 4 eller 1 genom 9 upphöjt till 4. Vi fortsätter. En influensavirus har en diameter som är ungefär, ja, som ni ser här nu, skriv diametern i grundpotensform i enheten meter. Så vi börjar med meter. Där är den i meter, så vi ska bara flytta kammatecken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det blir 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 7 meter. D i millimeter. Det betyder att vi ska 2, 3, 4, 5, 6 och sen 15. Vi ska multiplicera den, därför att vi ska till millimeter så multiplicerar det. Om du kommer ihåg i delkurs 3. Så vi multiplicerar den med 1000. Så om vi multiplicerar den här med 1000, så 1, 2, 3, så har vi nu 0,0015 millimeter. Millimeter. Då är det 1, 2, 3, 1,5, 1,5, multiplicerar 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4, negativ 4 istället. Att det blir negativ 7 om det är meter. Om det är millimeter, lite, ja, det är lite större på något sätt. Talet då, därför de här är jättesmå. Okej, då tittar vi till nästa. Gawain säger att talet 2 upphöjt till negativ 1 är lika med 0,5. Han har rätt. Förklara hur du tänker. Så 2 upphöjt till negativ 1, det är samma sak som en halv. Därför att vi byter platsen, så vi upphöjt till 1 då, det är 0,5. Ja, den är klar. Nästa. Ja, den är ekvation. Så 2 är lika med 2 upphöjt till x multiplicerar 2 upphöjt till 2 multiplicerar 2 upphöjt till 3. Så 2 upphöjt till 1 säger jag direkt nu. Där är 2 upphöjt till x är därmed 5. Vad ska vara x så att det blir 1? Någonting är därmed 5 är 1. Så har vi x är lika med negativ 4. Därför negativ 4 plus 5 är ju 1. Nästa. Här är 7 upphöjt till 4. Multiplicerar med 7 upphöjt till 3. Multiplicerar med 7 upphöjt till 7. Så har vi 7 upphöjt till. Nej, 7 upphöjt till x med där. Nu är det 7 upphöjt till 7 minus x. Dividerar med 7 upphöjt till 2 plus 7, 9. Är lika med 7 upphöjt till 1. Nu ska vi förenkla ännu mer. 7 upphöjt till 7 minus x subtraherar med 9. Och det är 7 upphöjt till minus 1. Så 7 upphöjt till negativ x subtraherar med 2. Är lika med 7 upphöjt till negativ 1. Så vad blir det x nu då? Så har vi ett tal. Ett negativt tal eller minus ett tal minus 2 är lika med negativ 1. Så om vi adderar båda led med 2 så har jag negativ x är lika med 1. Så har jag x måste vara negativ 1. Vi tittar om vi har 7 upphöjt till negativ. Negativ 1 är subtraherat med 2. Är det lika med 7 upphöjt till negativ 1 då? Den här blir positiv. Därför att de är bredvid varandra. Så positiv 1 subtraherat med 2 blir 7 upphöjt till negativ 1. Sista exempel. Den här då. Så har vi 10 upphöjt till x är därmed 8.
dividerar med 10 upphöjt till 5 blir det. Är lika med 1 är ju, alla tal upphöjt till 0 är 1. Så vi har 10 upphöjt till 0. Vi måste ha samma bas. Nu har vi 10 upphöjt till x, är därmed 8. Subtraherar med 5 är lika med 10 upphöjt till 0. 10 upphöjt till x, är därmed 3, är lika med 10 upphöjt till 0. Så x måste vara negativ 3. Därför negativ 3 plus 3 är ju 0. Okej? Så, som jag har sagt hela tiden, man får leka med talet. Det här är små tal. Små tal, att bara förtydliga nu. Små tal har negativ exponent. Stora tal har positiv exponent. Okej, och sen när du är klar så går du till sidan 78 till 83. Och du är redo att lösa 118 till 147. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.